inspelningen igen. Fortsätta förhöret med Skarbäck. Och ska vi se om det från försvarets sida finns några frågor. Advokat Per Fredlund. Jag har några frågor. Varsågod. Tack. Hej Viktor. Försvarande Kristian, så du vet. Jag har lite frågor också. Jag tänkte först, hur länge sa du att du hade arbetat med att göra såna här, filma såna här musikvideos? Arbetat eller mitt intresse? Ja, du får svara. Intresset är 2011 och arbetat är 2017. 17. Och Kristian kom du i kontakt med, var det hösten 18? Ja, exakt. Ja. Hur bedömer du Kristian som artist och så? Skulle du vilja sätta några ord på han? Jag tycker om hans musik väldigt mycket, det kan jag säga. Och jag har bara jobbat med han direkt en gång, men jag har ju mött han flera gånger på andra inspelningar. Mm. Och den har varit jättetrevlig och jag har alltid känt ett intresse av att jobba med honom, för jag tycker om hans musik. Mm. Viktor, om du flyttar lite närmare så ser och hör vi dig. Det är bättre. Utifrån din roll som filmare i såna här videos, bedömer du att i de kontakter du har haft med honom att han är seriös i sitt arbete som artist? Det skulle jag faktiskt uppfatta det som. Mm. Alltså alla gånger jag mött han, det är alltid med andra artister under musikvideos. Mm. Och sen i musikstudios. Mm. Mm. Och innan jag ställer några frågor också om själva händelseförloppet under de här dagarna eller innan de här dagarna, så tänkte jag, kan du definiera det här med street videos lite mer? Vad är det för någonting? En street video, det är typ en musikvideo som är ganska, ja men det är verkligen så här hiphop, det är väldigt lite, ja men man kan säga att det är klyschor. Det är liksom fina bilar, man ska flasha mycket, man ska visa lite pengar och så vidare liksom, man ska vara i centrum. Visa lite pengar, är det en sedelbunt eller? Ja, exakt, exakt. Mm. Och vad vill man visa med det här? Vad vill den här videon? Jag tror att det är upp till personen liksom, men jag tror bara mest bara för att det är ganska inne just nu. Alla gör sådana videos. Mm. Så det känns inte så konstigt att man vill ha en sån video då. Liksom. Mm. Och i mer då när det gäller rekvisita förutom dyra bilar och sedelbuntar och flasha. Mm. Vad brukar man liksom spä på med för rekvisita? Alltså det kan också vara liksom, ja, men till exempel attrapper och vapen som visas till exempel. Mm. Har du filmat i sådana miljöer förut? Street videos? Ja, det har jag. Ja. Ända sedan 2018. Ända sedan 18? Mm, eller 2019 kanske. Ja, mm, mm. Ja. Okej. Okay. Och du, när du skriver då, åklagaren visar ju på den här kronologiska tidslinjen som vi har här. Kontakterna du har haft med Kristian, att det ska vara Gans och så vidare. Mm. Och sen blir det svårt och du fick frågor om det här. Och sen det här visar ju den här treatmenten, den sammanställningen av rekvisita och platser av Vårby och Västerås. Det innehåller ordet tabbar. Mm. Vad är det då? Det är bara ett slang för vapen. Det är vapen? Ja. Så det är du som skriver att det ska vara tabbar? Ja, exakt. Det är treatmentet. Ja. Ja, exakt. Och vad menar du då? Vad kan du säga någonting? Alltså, jag tänker bara att det ska vara vapen. Liksom. Mm. Mm. Och det säger vapen, är det ett eller flera vapen? Hur har du tänkt det? Jag tänker flera till den här stora scenen i lägenheten som jag tänkte på. Okay. Som det kunde vara svårt att läsa till. Mm. Mm. Okej. Okay. Jo, sen, du sa att din plan för det här, alltså ditt treatment, det sprack och sen blev det mera att man improviserade. Förstod jag det så? Ja, exakt. Det blev ganska spontant. Och det blir så ofta mycket mer street videos. Jag börjar bli ganska van. Alltså så länge man bara fokuserar under videon och bara okej, jag ska göra det bästa av det här. Och så snyggt som möjligt liksom. Mm. Och det här som du hade föreställt dig, ditt treatment och ställt upp ett schema för hur du ville se på det här. Även platser vår byttes ut mot någonting annat och så vidare. Mm. När blev du varse att det blev så? Då? Var det här på eftermiddagen, dag ett så att säga? Om locationbyte? Ja. Ja, exakt. Det var då jag fick reda på det. Mm. Alltså den 30 juli? Ja, exakt. Ja, första inspelningsdagen. Mm. Och sen när lite närmare tillbaka på Kristian då. Hans agerande, du sa att under de här inspelningssekvenserna så upplevde du honom som helt, alltså som normal i sitt artisteri. Förstod jag det rätt så? Det var inget speciellt med honom? Nej, jag tänkte inte på något speciellt där liksom. Nej. Men jag var ganska fokuserad på att filma, så det var därför också.
Såg du i något skede om Christian tog fram replika eller inte, men om Christian överhuvudtaget tog fram något vapen? Inte vad jag kommer ihåg. Alltså vi har ju scener vid skolan där han hämtar från en väska. Ja, men att hur det var inte så den kom dit. Eller hur det kom vapen till det här garaget. Kan du säga om du har sett? Nej, det har jag inte gjort. Du har inte sett Christian? Nej, det är jag ganska säker på. Framförallt i garaget, för då stod jag och snackade med honom. Mm. Och då lades en påse bredvid mig med de här vapnen. Okej. Och det var i vart fall inte Christian som la påsen där? Nej, för jag stod och snackade med honom. Så det ser jag som omöjligt nästan. Mm. Och sen när det gäller, jag tror att min kollega kommer att ha lite frågor om hur idéer så att säga formaliseras och du kommer upp idéer i det här improviserade schemat som nu ni övergår till när din treatment inte riktigt håller här. Så jag lämnar lite grann där, men om jag säger antal personer vill jag ändå fråga dem. Hur många menar du kan ha varit med och haft någon form av... Totalt? Ja. Oh, det är jättesvårt att säga. Folk kommer och går, jag har inte riktigt på vem som är vem. Men jag tror att varenda person som nästan där kommer med en idé. Så det kan vara allt från 20 till 30 idéer, men det kan också vara 10 idéer. Jag vet inte riktigt var de kommer. Ditt polisförhör till och med pratar om 40 personer som skulle kunna... Det är mycket möjligt, men jag är inte jättebra på att veta hur många personer som är på en plats. Liksom. Så det vet typ det. Men någonstans där, ja. Mm. Sen tänkte jag fråga en lite annan sak här också. Det gäller det här råmaterialet. Mm. Hur förvarar du det så att säga? Hur kom polisen över det? Mm, det var på en hårddisk. Ska jag komma närmare micken? Ja, det är väl bra. Mm. Och, nej, det var på en hårddisk som jag hade hemma. Mm. Och de gjorde en husrannsakan på mig. Och sen tog de med hårddisken. Mm. Och min dator. Och min mobil. Och när råmaterialet förvaras hemma hos dig innan polisen tog hand om det, hur var det sorterat? Hur kunde man så att säga, i vilken form hade du råmaterialet? Alltså form som, alltså hur klippen är. Ja. Alltså jag har den på en hårddisk och sen har jag gjort en mapp. Borde det vara en mapp i alla fall där det står tian och sen B-roll och synk, vilket är uppdelningen av vad som är synkscenen där han rappar och där är bara inklippscenen. Mm. Förstod jag frågan rätt? Ja, och hur mycket för att få till en film av råmaterialet, hur mycket måste man hantera det här materialet då? Mm, alltså hur länge man måste sitta och redigera? Ja, alltså, för vi har ju sett en film av råmaterialet. Har du gjort den filmen? Alltså den som är på YouTube? Nej, inte den som är på YouTube. Av råmaterialet. Jaha. Mm. Alltså hur lång den är? Det är intresserat av vad polisen gjort av det här materialet som inte du har gjort. Du har en... Alltså det är sorterat i en fil åt gången. Mm. Så det är bara varsin fil, alltså separat. Och det är typ säkert 100-200 filer eller något sånt där. Mm. Är det i det skicket och den formen det befann sig i din hårddisk när polisen beslagtog det? Ja, exakt. Mm. Har du varit tillfrågad eller varit på något sätt involverad i arbetet sen att skapa en film av råmaterialet? Nej. Har du inte? Nej. Har du sett den filmen någon gång? Nej, jag har faktiskt inte sett den. Nej. Så för att säkerställa vad ditt material egentligen, i vilken form och ordning förd och så vidare till förhållande till vi har sett idag, det vet inte du. Alltså den här filmen? Ja. Nej, jag har inte sett den. Inte jag vet. Då vet jag det och jag tänkte bara för att avslöja min okunnighet i den här branschen. Du sa någonting om att det är väldigt högt ljud som spelas. Är det så att när du filmar är musik? Ja, man har musik igång. Ja. Du sa någonting om att du kunde inte höra om det till exempel droppade sin patron eller någonting för att det var väldigt högt ljud. Förklara det där. Alltså, ser det ut i garaget när ni just filmar? Vi filmar en synkscen och... Ja, men vi har ju satt upp bilen liksom. Mm. Och det är så scenen utspelar sig och vi spelar väldigt hög musik just då. För att han ska liksom kunna synka med låten. Det riggas upp någon högtalare och någon... Ja, jag är med en liten bluetooth-högtalare typ. Okay. Men det ekar ju också där. Det är du som har det med dig så att säga. Ja, exakt. Jag brukar sätta ner den i ett hörn och sen låter den spela typ liksom. Och sen får någon koppla till låten liksom och styra. Mm. Och då utifrån det när man läser ditt treatment, det är det du menar, synk 4, är det låten som delas upp i olika avsnitt? Exakt, det är ett sätt man kan göra på där man delar upp det.
Men det har inte delat upp, alltså jag har inte delat upp den här, då spelar igenom hela låten så filmar jag hela sekvensen liksom. Mm. Och så spelar musiken samtidigt. Ja, exakt. Tack. Mycket bra. Ska vi se om advokat Camilla Klein har några frågor. Ja, tack. Hej Viktor. Ja. Hej. Du, jag ska börja med att fråga lite grann från så att det är i ordning. Jag börjar med lägenheten och när du kommer dit. I ditt fria förhör när du fick berätta själv på så att säga, i inledningsfasen så såg du att du kommer dit och då finns det många människor redan där. Mm. Kan du uppskatta hur många människor fanns i lägenheten när du kom dit? Det kan nog vara typ runt 10, det kan vara 15 också. Men jag tror att det är en ganska liten lägenhet så det känns också som att det är mer människor där än vad det kanske är. Men jag tror att det också kommer människor och går människor ganska ofta. Ja, och då vill jag lite grann att du förmedlar lite känslan när du kommer dit så att säga. Vad händer sen? Riggar du upp kamera? Vad pratas det om? Bollas det några idéer? När vi kommer dit så kollar jag ju såklart in liksom hur lägenheten ser ut. Och därefter, ja, jag märker ju att det är väldigt mycket människor här. Och det resulterar väldigt mycket viljor i och med att jag har inte heller en helt klar idé om hur vi ska genomföra det här. Det är en ganska spontan idé liksom. Mm. Och i och med det så liksom försöka bara göra det bästa av situationen. Och jag börjar ljussätta. Jag tror jag typ studsar upp en lampa i taket bara för att få lite ljus på dem liksom. Mm. Och det här med att det är väldigt många viljor var du också inne på tidigare under ditt förhör. Mm. Hur kom det sig till slut att man bestämmer sig för en viss idé då? Så att säga. Vem är det som styr det? Ja, jag tror man tar bara i tur och ordning. Typ. Det är någon som säger att jag vill ha den här idén, jag vill ha den här idén. Men jag lägger inte så mycket tanke i det. Så det är ändå, om någon säger att jag vill göra det här eller jag vill göra det här. Jag går dit och filmar. Liksom. Mm. Diskuterar man på något sätt de här idéerna och kommer fram till den bästa idén? Jag brukar mer typ tänka att jag filmar så mycket som möjligt. Och sen får man liksom, om något är fult, då har man bara inte med det liksom. Okej. Så alla fick komma till tals, alla fick strömma ut med vilka idéer de hade. Komma till tals, alltså det är mer, någon säger till mig, kan du göra det här eller kan du göra det här? Och sen filma liksom. Så. Just det. Och utifrån det här så får jag i alla fall uppfattningen när du berättar att det här är så att säga enskilda personer med deras egna initiativ. Är det riktigt uppfattat? Att de tar var och en i lägenheten tar egna initiativ? Ja, det skulle man faktiskt kunna kalla det på ett sätt. För det är ändå så här, jag vet inte om de har tänkt ut något innan att de ska göra någon sån här idé. Men det känns som just då en kommer, det här är bästa sättet man gör musik på. Eller det här är bästa sättet. Och så bara fortsätter det så. Men jag har inte riktigt koll på det liksom. Just det. Och sen så nämnde du att när ni har spelat in en stund i vardagsrummet så fick ni gå in och spela i köket. Mm. Och då sa du att du minns inte om det togs fram rekvisita ur en påse till de scenerna i köket. Mm. Eller om de redan låg på bordet. Exakt. Har du någon aning om när rekvisitan har tagits till lägenheten? Jag tror att lika kan vara. Jag vet faktiskt inte. Alltså jag kom ju dit och det var jättemycket människor så jag höll inte riktigt koll på det. Jag tror jag gick in i köket någon gång och bara kollade. Och jag vet inte om det låg då på bordet eller inte. Men sen när jag kom in där igen, någon säkert 20-30 minuter senare så ligger det på bordet. Mm. Ska jag då dra slutsatsen att du kan inte heller uttala dig om vem som tog dit rekvisitan? Nej, det kan jag inte säga. I och med att jag kom ju dit i efterhand när alla var redan där liksom. Och det känns som att de hade fixat allt det redan. Oavsett vad. Mm. Och sen så berättade du att det kommer upp på tal ett garage. När så att säga sker, när kommer du det upp på tal? Vet du? Jag tror det är när vi är klara med scenerna i lägenheten. Och jag tänker okej, vad är nästa steg liksom? Mm. Det kan vara så att vi har snackat om ett garage innan, men ja, alltså jag är inte säker liksom. Men jag tror inte det. Jag tror att det kommer upp där liksom. Mm. Det är då jag vet säkert i alla fall att jag får reda på det. Just det. Och när den idén eller tanken kommer upp då. Mm. Vet du sen vem det är som anordnar ett garage? Nej.
jag kommer inte ens ihåg vem som sa till mig vilket, alltså att vi skulle åka till ett garage. Liksom. Okay. Det var mest typ så här, ja, vi kom ut från lägenheten och sen ja, jag hoppade in typ första bästa bil kändes som. Liksom. Och alla var på väg mot det här garaget kändes som. Mm. Sen har du berättat att du kommer dit som sista bil, förstod jag det som. Jag tror att jag är sista bilen i alla fall. Precis. När du kommer fram till garaget, eller ert sällskap kommer fram till garaget, finns det några andra i garaget? Alltså andra människor? Ja, precis. Eller? Finns det några andra personer när ni kommer fram till garaget? Det kan jag inte svara på. Jag vet i alla fall att vi kommer in i garaget och det står redan människor där. Det står redan människor där. Ja, när ni kommer in. Och sen är det också folk som går ur från bilar. Liksom. Mm. Men då vet jag inte om det är att de gick ur sin bil för en minut sen eller om de var där innan. Det kan jag inte svara på. Just det. Och det är då också som du uppmärksammar att den här vita Audi redan finns i garaget. Förstår du? Mm, exakt. Det är korrekt. Mm. Sen är det ju olika scener i garaget och du nämnde faktiskt nu på kollegas fråga att det ställs en väska med vapenföremål. Vad jag förstår. Medan du och Christian, Tian, står och pratar. Ja, exakt. Ser du vem det är som tar dit den här väskan? Nej, för det händer lite så här. Här någonstans liksom. Alltså om jag står och snackar med Tian här liksom. Så kommer det någonstans här. Och sen ser jag en påse läggas här. Så jag tänkte inte så mycket på det. Just det. Vet du vems initiativ det är? Att det ska tas dit? Nej, det vet jag inte. En väska med vapen liknande föremål? Nej, jag visste inte att vi skulle ha vapen. Exakt. Där när de dyker upp så visste du inte ens att det skulle vara vapen. Nej, inte vad jag minns. Inte vad du minns. Mm. Och sen så har du berättat om filmningen i Västerås. Och där, likadant där, jag tänker faktiskt hoppa ända fram till Burhovda-scenerna där i bostadsområdet. Mm. Du nämnde i ditt förhör att när ni kom till det här området så fanns det många människor där på plats. Mm. Hur många kan du uppskatta? Det kan vara mellan... Alltså det kan vara 20, 25 någonstans där. Även 30. Mm. Det kan vara lite mindre också. Jag vet inte om folk kommer och går. Men det kändes som att vi i alla fall var väldigt många. Liksom. Ja. Ja. Och känns det som att de här människorna har samlats där just för musikvideons skull? Eller känns det som att de uppehåller sig där också? Av andra anledningar? Det vet jag inte faktiskt. Men det kändes som att, det står 20 människor på en yta bara så där. Det känns som att det är för musikvideon då. Det är mer troligt. Men sen kan jag inte veta det 100%. Men jag kom dit och svara på människor där. Mm. Och, ja. Mm. Och där då i Burhovda. Finns det någon som har en klar idé i de delarna vad som ska spelas in? Nej, inte riktigt. Det känns som att vi bara filmar det som händer liksom. Är det samma situation där som i lägenheten? Att man kommer med olika idéer? Olika personer? Ja, exakt. Kommer med olika idéer. Och det kommer bara fram typ helt random liksom. Alltså det är typ... Jag skulle inte säga att det utvecklas naturligt men det bara händer saker liksom. Typ så ja, jag ser, ja, någon kanske så här och röker så går jag och filmar den. Och sen fortsätter jag liksom. Och sen ser jag plötsligt en moped som är här. Och sen åker den iväg och bara okej, då filmar jag den och så vidare. Just det. Och sen så nämnde du ju i ditt förhör både beträffande de vapen som vi har sett på videorna i garaget och beträffande de vapenliknande föremål som syns i Burhovda och Hammarby. Mm. Att det sades att det var replikor. Ja, till mig sa de att de var fake. Ja. Just det. Och då vill jag att du utvecklar lite hur pratades det om de här vapenliknande föremålen där på plats? Hur pratade de här personerna på plats med varandra om det? Jag minns faktiskt inte riktigt. Jag fokuserade liksom på filmningen. Så jag vet inte vad de sa om dem. Liksom. Sa de det till dig vid ett tillfälle? Eller sa de det vid flera tillfällen att det här var replikor? Jag tror att de har sagt det till mig. I alla fall mer än en gång. Liksom, i alla fall. Men jag kommer inte riktigt ihåg sammanhanget. Nej, okej. Okay. Men det sa sig i alla fall vid flera tillfällen. Ja. Känner hur många fler är det vet jag inte. Men... Jag kan ha hört det också flera gånger under samma liksom, stund. Sen har jag hört det flera gånger under hela det är osäker på. Men det kan ha hänt, ja. Just det. Och sen undrar jag slutligen, när ni spelade in i bostadsområdet där. Mm.
Var det samma människor på plats hela tiden eller kom människor och gick därifrån? Kan du uttala dig om det? Jag tror att det kom hela tiden. Men det är också det är en sån stor folkmassa som man har inte riktigt koll på liksom alla människor. Alltså jag fokuserar mest på tian bara. Och sen de jag filmar just då för inklippen liksom. Så jag tror att det kan komma och gå. Ja, det kan det. Ja, texten där. Tack. Advokat Nyobesund Barnstedt. Nej, tack. Inga frågor? Fråga. Ja, jag har några fler. Hoppas det inte ska ta så lång tid. Jag har nu gått igenom det lite på uppgifterna i ditt förhör, Victor. Jag tycker i vissa delar att du avviker lite från vad du har sagt till polisen när du hörde. Jag skulle bara vilja ställa några kontrollfrågor om det. Yes. Första gången du såg vapen i video med tian, när var det? Det borde ha varit i garaget. Mm. Vet du om du har sagt annorlunda i polisförhör när du ser vapen första gången? Det finns en möjlighet att jag kan ha sagt att vi hade det i lägenheten. Men jag tror att det kan vara det beror nog på också för att jag sa i treatmentet att vi skulle ha det. Men sen om det faktiskt är så, det vet jag inte. Så du kommer inte ihåg, för det stämmer att du har sagt i förhör att det kan ha varit i lägenheten eller i garaget. Ja, exakt. Men vad är din bild idag då av när du såg vapen för första gången? Alltså vad jag såg det första gången. Ja. Om jag såg det i garaget eller lägenheten. Min bild idag är att jag såg det i garaget. Mm. Nu när jag tänker efter. Ja. För annars borde jag sett några i videon. Okay. I lägenheten. Ja. Och sen undrar jag också om den här frågan om du har någon gång misstänkt att det har varit äkta vapen. Och, har du gjort det vid något tillfälle? Ja, jag sa ju det när det skjuts. Mm. Sen i garaget just med den där bilen. Mm. Men innan dess då? Nej, jag tror inte det. För jag har ju inte sett dem innan garaget. Nej, men har du misstänkt eller någon lekt med tanken att det skulle kunna vara äkta vapen som kommer vara med i videon? Innan jag kommer dit. Mm. Alltså det kan man aldrig veta förrän man är där. Nej. Mm. För det är det, det finns på sidan 338. I förhör med dig om rättens tillstånd så skulle jag vilja läsa för där du får frågan då längst ner på sidan. Visste du att det skulle förekomma vapen under inspelningen innan och då svarar du, står det antecknat, det är dialogförhör. De hade sagt att de skulle ha grejer men inte vad för grejer. Det kan ju vara vad som helst. Mm. Vad menar du med att det kan vara vad som helst? Alltså om någon säger att de ska ha med sig olika grejer till en video, det kan ju vara allt från en bil, det kan vara en kross, det kan vara vapen, det kan vara, alltså det kan vara pengar. Men nu får du frågan om det förekommer vapen under inspelningen. Du säger att de skulle ha grejer med dig. Menar du en bil då? Eller svarar du på frågan om det, att grejerna är vapen? Det kan det vara. Mm. Och då säger du, de kan ju vara vad som helst. Och vad menar du med det? Jag vet faktiskt inte. Jag tror jag svarar på frågan om vad som helst när det gäller vilka grejer det kan vara. Det kan inte vara så att det kan vara äkta vapen. Jo, alltså det kan jag inte veta förrän jag kommer dit. Alltså om jag säger till någon att vi ska ha vapen i en video. Mm. Jag vet inte den uppfattar det. Nej, men hade ni inte pratat om att det inte ska vara äkta vapen då? Nej, jag sa bara vapen. Så du sa inte uttryckligt att det ska vara replikor? Nej, men i mitt huvud tänkte jag att det borde ju vara fejk då. Okej, och du förutsatte att den du pratade med också tyckte det? Ja, jag gissar ju. Sen ska vi se... Jo, det här, du säger i garaget att på patronen så ser du, det är då du förstår eller tänker att det kan vara äkta. Mm. Hur kan du göra den bedömningen på en patron? Jag vet inte, det känns som... De har sagt till mig att det var fejk, men om jag ser en patron, det är klart att jag kan bli lite misstänksam. Mm. Men det är också någonting jag börjar tänka på efteråt, efter det skjuts från en bil. Okej. Okay. För det öppnar ju upp möjligheten för att annat kan vara äkta. Det är klart. Att även de andra vapnen kan vara äkta. Ja, men det vet jag inte. Sen undrar jag, som jag faktiskt glömde fråga om, vapnen i Djupdalsgaraget, var kommer de ifrån? Det var som jag sa när de frågade mig att jag stod och snackade med tian i garaget. Mm. Och medan jag står och snackar så kommer de att lägga en påse bredvid oss. En påse? Ja, exakt. Mm. Och såg du när den här påsen kom att det var vapen i den här påsen? Jag såg det när folk började ta ur saker ur påsen. Så det var inte ett vapen utan var det flera vapen då, eller? Om det var personer som tog ur saker ur påsen. Ja, exakt. Mm. Alltså det är ju antagligen de som syns i videon. Mm. Såg du hur många vapen det var i påsen?
Nej, men det borde ju vara, ja, de som är i videon. Jag vet inte hur många exakt det är. Så. Nej. Och när den här påsen kommer fram då, hur beter sig folket för att, eller de som tar vapen? Sker det en viss ordning eller går man fram till påsen och tar ut dem eller hur gör folk? Jag tänkte inte riktigt på det, men jag tror bara att de tog. Men sen jag såg att vissa de bytte lite, tror jag, om jag kommer ihåg. Och det känns mest bara som att jag vill ha det här nu. Okej, jag vill ha det här. Och så vidare. Var Tian med och sa att jag vill ha den här och jag vill ha den här? Nej, jag tror inte han håller i något vapen i garaget om jag minns rätt. Okej. Sen undrar jag då det här, hur många personer som faktiskt håller i vapen i garaget. Har du någon uppfattning om det? Var det bara de som var med i videon eller var det andra som höll i vapen? Jag är osäker på det, men jag tror att det var de i videon. Mm. Alltså, jag kan inte riktigt minnas faktiskt. Jag tänkte inte så mycket på det. Nej. Sen, jag började bli trött så att när jag sa till dig där, jag var ju ute efter om du hade sagt en sak i förhör kopplat till en patron. Mm. Men det är så här, vi ska ju höra Jesse senare. Ja. Hur mycket har du och Jesse pratat om vad som hände med den här videoinspelningen? Och nu menar jag, ni kanske har pratat om det nu, men jag tänker direkt efter att ni hade spelat in den. Om just alltså en speciell scen. Ja, men hela upplevelsen. Ja, alltså vi snackade om när det sköts från en bil. Det snackade vi ganska mycket om på resan tillbaka. Och vad pratar ni om då? Vi snackade bara mest om att shit, det här är väldigt annorlunda. Liksom. Det här hade hänt oss. Och att, ja, men det var lite av en chock. Liksom. Det var en chock. Ja. Mm. Sen undrar jag också. Har du vid något tillfälle hört att någon vill skjuta i Bjurhovda centrum bland husen? Jag tror inte att jag har hört det. Nej. Det jag vet. Har Jesse sagt till dig att han har hört att man vill skjuta bland husen i Bjurhovda centrum? Jag vet inte faktiskt. Jag kommer inte riktigt ihåg. Alltså, nej. Han kan ju ha gjort det, men jag vet inte riktigt vad han har sagt. Men jag kommer inte ihåg det i alla fall. Nej, men han kan ha gjort det. Har han sagt det till dig eller inte? Det är det, jag vet inte. Alltså, jag kommer inte ihåg. Det är det jag försöker säga. Så det finns ju möjlighet att han kan ha sagt det. Men jag vet inte om jag kommer inte ihåg det. Det är det jag försöker säga. Men om Jesse, är han din kompis eller vem är Jesse? Han är min kompis. Ja. Om Jesse säger till dig att de vill skjuta bland husen. Mm. Skulle du inte komma ihåg en sån sak? Jo, det är mycket mer. Men det var ju det. Vi satt ju och snackade om, eller vi stod ju där och snackade om det redan. När de kom till oss och sa att vi vill skjuta på den här bilen. Då stod du och Jesse. Vi började packa ihop, du och Jesse stod och någon kommer fram. Exakt. Och då, efter det när de sa det, då stod jag och Jesse och snackade om det här. Om det här verkligen var smart eller inte. Så det gjorde ni? Ja. Men är det då någon diskussion om att man ska skjuta bland husen? Alltså jag står och snackar med Jesse, så jag vet inte om, jag hör ju inte om någon annan säger det runt om mig samtidigt. Nej, vi ska ju höra Jesse sen om vad han säger om men det här. Men skjuta bland husen, vad innebär det? Alltså, menar du alltså? Ja, jag vet inte. Jag bara... Är du på platsen då där vi står? Eller? Jag ska höra Jesse om det sen, men jag uppfattade det som att han har uppfattat det så. Ja, men att det styrs av. Ja, nej, för jag har inte hört om det, vad jag vet. Men från bilen har ju skett i alla fall. Mm. Yes, sen undrar jag också den här uppgiften att det finns också som vi ska höra Jesse om att han verkar ha reagerat på den här scenen när en patron åker ner på en bilhuv i Bjurhovda centrum. Och då har han tyckt att han börjar misstänka att det är äkta vapen. Mm. Har han sagt någonting om det till dig? Mm, inte jag kan komma ihåg. Han kan ha nämnt det, men det är som sagt, jag kommer inte ihåg riktigt att den scenen har hänt. Liksom. Alltså, jag spelar inte så mycket musikvideo, så när jag spelar in någonting så går jag bara vidare efter och tänker inte så mycket på det. För jag spelar in typ 40-50 musikvideos per år. Liksom. Och i många av dina musikvideos finns det vapen eller replikor med då? Mm, ganska många. Jag tror att det kan till och med vara hälften. Alltså. Hälften av dina videos? Ja, så 20 då, per år? Exakt. Okay. Alltså det är svårt att säga en siffra. Jag tror att det varierar per år också såklart. Men... Och det faktum att många rappare sitter i media och talar om att de är dömda för vapenbrott. Yasin är ju dömd för anstiftan till människor. Har det fått dig att fundera eller känna dig rädd för att det kan vara äkta vapen med i videoserna? Har du ändrat liksom, hur du tänker på det? Alltså, jag har inte tänkt så långt på det, kan jag väl säga. Men alltså, det är klart om någon säger att, ja, att det förekommer. Det är klart att du... Men det är en av anledningarna till att jag sa också att
det är därför jag hanterar alla vapen som de är äkta. För man kan aldrig veta liksom, på grund av den anledningen. Men det är inte så att jag tänker på att det här artisten gör här eller här. Liksom. Nej, men du tar med i beaktande om jag förstår rätt att det kan vara äkta vapen. Exakt, det kan vara mycket möjligt. Sen undrar jag också, när du är på första förhöret, så undrar jag, det här med, om jag förstod dig rätt, så är du mer orolig för hur det här ska påverka din karriär. Förstod jag dig rätt då, än att det skulle vara någonting annat när du är hos polisen och sådär? Men min karriär är ju mitt liv. Så alltså, det är det jag älskar att göra och det här är min hobby som är mitt jobb. Det är klart att jag inte vill att det ska påverka. Men kände du rädsla vid något tillfälle? Jag sa att jag kände rädsla, men det är klart om någon säger till mig att en bil är misstänkt för att vara med och döda den personen. Mm. Det är klart att jag inte vill vara inblandad i det och det kan vara lite rädd. Liksom. Ja. Nej, för då i förhöret hade du uttryckt lite mer, för jag förstod det först som att du bara var rädd för din karriär. Men... Oh, nej. Nej. Men... Okay. Då tror jag att jag är klar. Jag ska se om det är någonting mer. Nej, det var det jag hade. Tack. Då hade vi inga fler frågor till Viktor Skarbäck.